Det finns ju för den här som åkte förbi, den här som jag sa, Mr. Texas. Den hamburgaren har inte du ätit. Nej. Då kan vi äta den. Jaha. Det finns, uppe i Fruängen så finns det Mr. Texas som åkte förbi. Okej. Det kan. Ja. Ja, nu är vi framme med T-korsning och då kan inte du bara säga, ja, ja, kör på. Utan då måste du välja åt ett håll. Ja, men då tar vi höger. Okay. Och till vänster. Jaha, ja, precis. Det märks att jag inte har körkort. Mitt i korsningen. Ja, men där skulle du ju ha. Jag slår mig nu att jag åker jättemycket taxi. Fruängen, det enda man vet om Fruängen är att det finns en tunnelbanestation som går typ hit. Och så in här. Vadå in här? Nej, inte in här. Jo, in här. Nu ser jag hopplöst. Kanske kramar. Var ska vi nu? Här. Det här är inte ens en väg. Vi åker in i centrum nu. Ja, det här är en infart. Du är en jävla infart. Eller? Den där, ser du den där? Leden där, den skulle du ha kört. Där skulle du in också. Jävla dum i huvudet.